Norén har vunnit den här titeln en gång tidigare. Och Stig-O Johansson här bakom loppets favorit Golden Sun. Stig-O kör loppet för 18:e gången. Han har vunnit V75-mästaren en gång. Regerande mästaren Robert Berg har faktiskt inte kvalat in i år. Och här vänder man upp. Och det går starten. Det börjar illa för Bo Seklöv som får galopp 1 till Isa Willing. Lennart Forsgren som är klädd i rött i det loppet har 2 Fischer. På utsidan 3 Tiananmen Square. Stig och titta på Hello Boy Thomas, vilken start han fick längst ut för Berglöf, men var långt ut i spåren han är. Ja, han laddade och där, han körde så pass hårt så där kom en galopp för honom. Men han ställde sig igen och är med i fältet. Ja, det är Lennart Forsgren i ledningen med 2 Fischer ut på långsidan. Före 5 Harlekinsund, Örjan Kihlström. Sedan 3 Tiananmen Square som Per Lennartsson kör istället för Tommy Hané. Vi kan upprepa det. Frick är på väg med Jogo. Ja, han blev över i tredje spår och provar nu att köra framåt. Och Halloboy i hans rygg också kvar i tredje spår. Och vi får se, det blir tydligen lite körning till innan de har grupperat sig. 16,5 första 500 meterna. Halloboy blev kvar i tredje spår. Och Berglund, som ju också är en offensiv kusk, han väljer att gå framåt. Ja, vi får se nu. Han försöker tydligen här att ytterligare köra för att om möjligt överta ledningen. Och det ser ut som att han kommer att få göra här. Den här hästen Halloboy kan du Thomas utan och innan. Har han chans nu? Nu galopperar förresten Jogo för Jim Frick. Ja, det är klart att Halloboy är ju en väldigt bra häst. Men han har ju fått öppna oerhört hårt för att nå dit han är nu. Och normalt sett så ska han inte klara det här. 16,5 första varvet och då har Halloboy tagit in sitt tillägg. Nu kommer ett avancemang redan från 10 Golden Sun. Stig-O Johansson sätter sig som andra häst. Men 5 Harlekinsund som också tränas av Stig-O och Örjan Kihlström kör ligger bra till. Sen tycker jag att Fire Pro ser bra ut för Olle Goop tredje par utvändigt. Ja, Olle Goop har ju inte kört en meter utan suttit stilla. Inte behövt att vara med i någon forcering och ha ett fint slagläge. Men även favoriten Golden Sund har ju fått en visabel öppning så här långt. Även om han nu får gå sista varvet utan draghjälp. Jogo galopperar bakom fältet och är borta. Sen har vi ju legend Östan, hästen som har haft en så fin höst. Ja, han galopperar bort sig just när du nämnde detta. Han är inte på topp för dagen. Då försvann han. Ja, det är Fire Pro som går väldigt fort för Olle Goop, nummer 11, som är en 10-oddsare i det här loppet. Men Golden Sund har kopplat grepp på Halloboy som är trött. Goop får sitta och parera lite. Ja, men samtidigt så har jag en känsla av att Goop inte har släppt av sin häst för fullt, utan det ser ut som att man skulle kunna ha en polett till. In över upploppet är det 10 Golden Sund, Stig-O Johansson och 11 Fire Pro Olle Goop. Det är våra mest vinnande kuskar som gör upp om mästerskapet. Stig-O eller Olle Goop är frågan när det är 100 meter kvar. Och det här är fight för båda vill väldigt gärna vinna det här. Och vem gör det? Ah, Stig-O avgår med segern. Det fanns krafter kvar i Golden Sund. Konen. Tredit Gagöl, Lennart Forsgren, favorit. En häst med ponymått, Thomas. Ja, hon är väldigt liten men har en väldigt mycket större aktion än hon är liten, så hon hänger med bra. Galopp för 2 Cindy Smith och då är det LSV Paula, Stig-O Johansson som får ledningen in i första kurvan. Men här kommer det tryck utifrån, det är 5 Pull Tilly. Ja, det är Torben Jansson som kör i hästägarfärg och brun dress. Och han backar tillbaka och vill släppa fram 6 Princess Farming för att få en rygg. Men Örjan verkar tveksam. Han vill inte inta den positionen, tycker jag det verkar så. Han kör väldigt försiktigt. Han kommer att hamna utanför ledaren och har i sin tur möjlighet att släppa om han vill få draghjälp. Och det är nummer 8 Charlina som bjuder på den möjligheten, Carl-O Johansson. Men han har svårt att ta sig förbi. Det går trögt för Kalle här att så att säga runda. Det ser ut som att han kommer att bli hängande i tredje. Ja, de började första 500 på 13 och så har det varit körning hela vägen där fram nu. Jag har en känsla av att här kommer att hända någonting. LSV Paula, Stig-O Johansson som sitter bakom en 30-40 oddsar ungefär. Nu backar Carl-O Johansson med Charlina. Det var inget annat att göra. Nej, hästen blev trött och han fick ge upp. Nu får vi nu räkna med att avancemangen kommer från nummer 4 Lady Exclusive och nummer 10 Lady Ab. Du hann inte mer än säga det förrän Thomas Urberg styr på Lady Exclusive som går på i tredje spår och Lady Ab får en löpning på väntan. Den vill hon ha. Hon är spurtstark sen. Hon är väldigt vass, en kort bit, har fått ett fint lopp och ska normalt sett vara bästa hästen i fältet. De kom till första 1000 på 15. LSV Paula, Stig-O Johansson leder oförändrat före Lady Exclusive nummer 4. Sen är det Lady Ab.
Lady Ab har lite problem med sin aktion här i svängen. Vi får väl se om rätta till sig in på upploppet. Bakom ledaren sitter Nigeli Time med gott om krafter kvar. Roger E. Nilsson letar luckan. Lady Exclusive eller Lady Ab. Det är två ladies som gör upp i stordivisionen. 100 meter kvar. Lady Ab har kopplat greppet. Hon är lika bra idag som förra gången på Åby. Och bara försvinner ifrån dem. Åke Glas vinner igen. Härlig uppvisning av 10 Lady Ab och Åke Glas. Det här Bolitsigo gör här ett litet test för Prix d'Amérique faktiskt. För om han är bra idag och ett eller två så har Angel funderingar på att åka till Paris nästa vecka. Ska vi se hur det hela avlöper. Starten går strax. Där är de iväg och Zenit F klistrad bakom vingen och han kommer väl att ta ledningen väl. Ja, och där kom en galopp för rival Damkjär på samma sätt som senast på Solvalla. Och det vet forskaren om och forskaren satsar nu i första kurvan med Bolitsigo redan uppe hos Zenit F. Kommer han att satsa på ledningen nu? Ja, forskaren trycker på. Ja, antagligen för att eventuellt kunna komma ner i rygg och skapa en lucka, men det lyckades han inte med utan han blev kvar där ute. Nej, för i rygg på ledaren del satt två Sandy Brodda och Rickard Aldeborg. Fyra Bonfright på fjärde och nu går det helt plötsligt väldigt sakta när forskaren har slutat att köra. Ja, jag tror inte att han körde för att han trodde att han skulle få ledningen utan det var luckan han sökte. Men det fick han inte och han lär väl knappast bli avlöst heller utan han får, Bolitsigo lär få löpa resten av loppet utan rygg. Det var en rejäl öppning för mellantiden. Första fem blev 12. Zenit F i ledningen, men jag tycker han fuskar med travet, Thomas. Delar du den uppfattningen? Ja, faktum är att när han var som sämst i höstas så travade han riktigt dåligt. Han travar inte helt 100 nu heller men är ändå betydligt bättre i sin aktion nu än tidigare. Nu kommer rival Damkjær tillbaka och forcerar i spåren. Och forskaren håller tillbaka Bolitsigo för att släppa ner rival Damkjær och byta till sig ett andra par utvändigt. Snabb scenväxling. Ja, jag tyckte det var oväntat att rival Damkjær skulle komma tillbaka. Att Örjan körde så pass offensivt med tanke på att han har galopperat bort många meter. Men det är naturligtvis inte lätt ens för en sån fighter som rival Damkjær att lösa den här uppgiften. Vi har knäppt av en mellantid på första 1000 på 1.16. Och ut på bortre långsidan så rival Damkjær trycker på Zenit F. Och Bolitsigo ser dunderfin ut i andra par utvändigt. Sandy Bodda fortfarande kvar i vinnarhålet. Och ja, några hästar från kön, några avancemang är det inte tal om just nu för nu går det fort. Ja, och det är ju naturligtvis de tre bästa hästarna där framme. Normalt sett så bör ju Zenit F med tanke på hur loppet har gestaltat sig reda ut där och hålla undan för de övriga. Men vi får väl se om nu, han... MacGab forcerar i tredje spår. Torbjörn Jansson, det är en äldre bror till Lady Ab som vann förra och forskaren satt kvar. Då innebär det att Bolitsigo kan sitta fast idag också. Ja, den risken finns naturligtvis, men det är säkert rätt taktik. Man får ha lite tur och få luckan kanske istället. Zenit F leder, rival Damkjær på utsidan, Macca, Bolitsigo har ingen lucka. Istället är det Willem Palema långt ut i banan för Thomas Urberg. Zenit F stannar och är rent ut sagt dålig och så är det istället Willem Palema och Mr. Spender som gör segern går till 10, Willem Palema, vilken sensation. Ja, tänk vilken sensation det vi fick här. Zenit F ledde, men han var ju dålig tycker jag. Rival Damkjær trött här, MacGab och forskaren körde fast. Ja, forskaren valde att sitta kvar och fick aldrig luckan samtidigt som Willem Palema rundade fältet och hade de bästa krafterna. Även nummer 6, Mr. Spender, var ju mycket bra och kom tillbaka efter galopp. Thomas Urberg. Tydligt. Ett Dancing Fighter och Veijo Heiskanen är väl en av dem som är spekulanter på ledningen här kan jag tänka mig. Där går starten. Och Örjan är hyfsat iväg med Quarter Broline och det blir han som tar hand om kommandot. Tre Quarter Broline för ett Dancing Fighter. Ja, vi får väl se nu. Nu har ju Quarter Broline gått felfritt och Örjan kommer väl få bestämma som han vill där framme. Och då får vi se om han är bättre den här gången än senast. Det är nummer 5 Big Bibo, Erik Berglöf. På tredje plats så kommer nummer 12 Teenage Dream och Leif Vitas. Brundar 4 Racing Third som körs åt av Thomas Urberg. Quarter Broline bestämmer takten upp till de första 500 meterna och det har bara gått 16. Då kommer avancemang ifrån Blond on Blond, nummer 10. Ja, nummer 10 kanske är någon form av turnummer idag.
Forsgren upp och trycker i varje fall på ledande Quarter Broline när det är 900 meter kvar. Ja, Blonde Blonde är ju en häst som behöver ha tempo, och det är väl det som gör att Forsgren är så pass offensiv i sin körning här. Ut på långsidan med tre Quarter Broline i ledningen. Örjan Kihlström har ett rejält tag i tömmarna och det verkar åtminstone vara god i hästen så här långt. Men Blond om Blond är envis, har du? Ja, han trycker på framförallt på rakorna. Hästen har problem och kan galoppera när som helst. Där kom galoppen också mycket riktigt. Och på vägen i sista kurvan så har Quarter Broline favoriten en längs ledning. Då får du direkt på utsidan ett Dancing Fighter. Så det är fem Bibo 12 Teenage Dream. Stig och Johansson försöker i tredje spår med 9 Vesterbo Led. Har innanför sig 4 Racing Third. Men när de når upploppet så är det Quarter Broline och Örjan Kihlström i ledning. Ja, han ser ju faktiskt bra ut så här långt och ser ut att ha kopplat ett visst grepp på de övriga även om han börjar stumna nu. Tar emot. 5 Big Bibo kommer mitt i banan. Det går inte. Han stannar, står stilla på innerspår favoriten. Och det blir 5 Big Bibo och Erik Berglöf. Och så kommer 2 Flightling oerhört fort men hinner inte dit. 5 Big Bibo. Avdelning 4 vann 5 Big Bibo. Men just att han är så orutinerad är en liten fara faktiskt, för de hästarna brukar ha mycket svårt att göra sig gällande. Stallringen, Queen L's ägare, äger hästen. Där går starten och det är Charleston, Lennart Forsgren där inne, men det kommer hästar fort mitt i banan. 6 Axtorps Galant, 4 Freeway Heart. 12 Little Liv har galopperat bort sig och nu galopperar också 2 Rosalind's Axe. Bourbonite är ju ganska bra med emellan i alla fall, va? Ja, Stig Johansson tog en lugn säker start för att köra felfritt och har nu hamnat i fjärde par utvändigt och är ju i högsta grad med i bilden. Men det är Charleston och Lennart Forsgren i ledningen ut på bortre långsidan för 6 Axtorps Galant, Håkan K. Persson från Axvalla. Och de är uppe på första 500 meterna där. Då kommer 7 Chesterfield IT till angrepp i tredje spår. Ja, det är ju andra favoriten. Kom inte speciellt bra iväg från sitt springspår. Men nu försöker Staffan här att förbättra sin position. Men har blivit hängande och hästen ser inte smidig ut för dagen. 19 första 500 meterna och då backas Chesterfield IT tillbakåt. En annan IT-häst, Bourbon IT, är ju favorit till tredje par utvändigt. De kommer från samma uppfödare, de här två, därav av den namnen. Inte gjort någonting än, Bourbon IT. Stigo samlar väl ihop sig till ett rejält angrepp, sista 700 eller något liknande. Ja, det här ser ut att vara en riktigt, riktigt fin häst som bör ha stora möjligheter att utvecklas till en verklig kanon. Och jag tycker att Stig Johansson har kört ett lugnt och säkert lopp så här långt och bör ha gått om kraften. Det har varit ett jämnt tempo, 19 första 5, 19 första 1000 och 800 meter återstår strax med ett Charleston fortfarande i ledningen. Det är fortfarande 6 Axtorps Galant. Och sen är det 9 Corvette Per Lennartsson. 4 Freeway Heart annonserar angrepp nu Thomas Urberg. Och han hänger på där, Bourbon IT. Ser bra ut. Samtidigt så blev det galopp från de 7 Chesterfield IT som är borta av det här loppet. De går in i sista kurvan nu. Det är knappt 400 meter kvar. Och Charleston leder fortfarande före Freeway Heart. 9 Corvette på fjärde plats, favoriten 10 Bourbon IT. Och nu ska väl den verkliga attacken snart sättas in. Ja, vi ser att Stig Johansson har kört väldigt lugnt och säkert så här långt. Och det ser bra ut så tycker jag. Här kommer favoriten mitt i banan, men han har fortfarande en längd fram till ett Charleston på innerspår. Det är Bourbon IT. Så kommer också nummer 11 Spendrino, körd av Kristina Erlandsson. Och utmanar favoriten som har kopplat greppet, men det blir en tia igen. Bourbon IT vinner loppet. I den händelse sträcken inte räcker till. Favoriten här, 3 Be Proud och Vejo Heiskanen. Ska väl närmast försöka hålla undan 20 meter för 15 Arabian IT. Ja, det är ju andra favoriten och det kan väl bli en intressant match. Ska vi se om Heiskanen kan hitta direkt till ledningen. Kan ju vara en användbar taktik. Han satsar inte på det. Det är 2 Pershing's Knight som går mot ledningen. Galopp för 7 Mirakelfrö.
I'll be proud. Det är en häst som man får ta det lite försiktigt med just i startmomentet. Och nu har han ju gått felfritt och nu ser vi att han är på väg på Veijo Heiskanen fram till ledningen. Ja, det tog inte många meter för han hade återtagit sin favoritposition, för jag har för mig att han är resten trivs just i ledningen. Och nu gäller det för Heiskanen att sätta rätt tempo på det här. Ja, det är, faktum är att jag tyckte Be Proud var lite svag senast och han ledde men fick stryk på linjen. Fäcka var också svag senast, nummer 6. Men kanske kan vara bättre, ha mer passande underlag idag, Stig H. Johansson. Arabian IT försökte ett angrepp men galopperade. Och galopperar fortfarande. Det är 5, Barges Hero L som forcerar i spåren för Per Johansson. Heiskanen vänder sig om och försöker kontrollera var han har sina konkurrenter. Ja, jag tror att det har stor betydelse för Be Proud där framme att den här galoppen kom från Arabian IT. Han var väl på väg fram och skulle sätta fart på det här, men sitter nu allra sist i fältet och får naturligtvis lägga om taktik och köra mer defensivt efter galoppen. Ja, de har drygt 1000 meter kvar nu. De har varvade första 1000 på 18,5 och nu var han på väg i Arabian IT och så galopperade han igen. 900 meter kvar och Heiskanen bestämmer tempot är framme med 3 Be Proud och Barges Hero L som låg på utsidan är redan trött och Fäcka nummer 6 får gå runt där. Ja, det är svårt att se någon egentlig i det här läget opponent till ledande Be Proud som har fått bestämma i ett relativt lugnt tempo och ser ju spänstig och fin ut i det här läget. Vi ser också Thomas att Stigo backade ner i andra par utvändigt nu trots att det bara är 600 meter kvar och att Be Proud har fått bestämma i lågt tempo. Ja, men det är klart det är naturligtvis mycket vunnit om man kan få draghjälp mot svängen här och det är möjligt att Stig Johansson inte bedömer att hans häst var på den ledande. Det är 3 Be Proud leder, men nu går Fäcka nummer 6 ut i tredje spår och är under avancemang. Det är ett Jumping Jack Flash och Berglund bakom ledaren. Mellan hästar 2 Pershing's Knight och det är 4 Fairline, Pirol och Per Lennartsson. Så är de inne på upploppet, det är Be Proud där inne. Men det är motigt för Be Proud tycker jag. Nej, där hade jag definitivt fel för Heiskanen la bara i en ny växel och kör bara ifrån dem. Det här loppet är över. Nummer 3 Be Proud vinner hur lätt som helst. Sjätte avdelningen vann 3. Ja, det är 9 Quicksilver Gelg, Lokets häst. Som ju vann på Solvalla var riktigt bra då. Ja, han verkar ha hittat formen igen. Och har naturligtvis ett intressant läge här i rygg på startsnabba Tony Vip. Ja, det är ju så att med nummer 9 så får man välja att gå bakom 1 eller 2. Untersteiner valde att gå bakom 2. Att Tony Vip, som han tror är snabb ut. Och att Tony Vip är mycket riktigt snabb ut. Men de kommer fort långt ut i banan. Thomas 7, Why Not Me, 8, Dr. Window. Men frågan är om inte det är ändå så att de håller ut varandra och att Ludvig Kulgini kan hålla ledningen, det ser så ut. Om inte han frivilligt släpper som det ser ut som han vill göra här. Ja, det är 2 Tony Vip som får hårt tryck av norsktränade Why Not Me, Jim Frick i sulken. Harald Lunde tränar den hästen. Och då blir det en lång lucka till övriga och nu galopperar 5 med Mr. Sweet. Ja, det var en rejäl öppning framförallt för de här 2 där framme. Men de har ju sänkt tempot nu så att resten av fältet kommer att snart vara i kapp och då har de grupperat sig. Tur det Thomas, det var 11,5 första 5. Hade de fortsatt i det tempot hade de aldrig kommit till mål. Men nu går det desto långsammare. 7 Why Not Me, före 2 Tony Vip och 4 Gabriona. Och Lokets häst i bra läge tycker jag. Han ligger 6 nu och har draghjälp av favoriten 1-10 som får vandra utan draghjälp. Ja, det kan inte lösa sig bättre från det här bakspåret. Perfekt har Peter Untersteiner kommit till i loppet. Och som sagt, bästa möjliga rygg har han fått också. 7 Why Not Me, oförändrad till ledningen när de passerar första 1000 meterna på 16,5. De har varvet kvar. Frick i ledningen, 7 Why Not Me före 2 att Tony Vip och det är inga positionsväxlingar alls. Jag tycker Örjan Kihlström sitter kanske ett hack för långt tillbaka med 10. Borde han inte avancera fram? Ja, det gör han väl säkert successivt. Frågan är ju den här hästen Why Not Me som leder. Det är för mig en okänd häst, men den här öppningen på 11 eller 12 första 5 är naturligtvis något som man kan befara kommer att sätta sig i benen på honom. Verkar som han har legat på hårt också.
Och nu går det långsamt för norsken i ledningen. Tony Vip, Colgjini ut och Ten åkte ut i tredje spår då, favoriten för Kihlström. Men jag tror inte Kihlström är så speciellt oroad över dem, för det här är ju de här två hästarna som öppnade så hårt och de bör favoriten plocka ner. Däremot så är ju Loket Cespixivl och Gell fortfarande med i ryggen och är väl den som Örjan ska se upp med. Är med chans Loket Cesp i sista kurvan när de svänger in på upploppet. Why Not Me, nummer 7 leder, ser 1-10 och i tredje spår kommer i rött och vitt Lokets häst Quicksilver Gale längre ut i banan 11 Miranda Lux. Det kan gå vägen för Loket, men Miranda Lux, den här lilla mären längst ut, spurtar enormt fort och så svarar Quicksilver Gale. Där är Gabriona, där inne är Mr. Sweden. Ja, vem vinner? Hårt blir det, men nummer 11 Miranda Lux vinner loppet. Loket ses trea och det var väl bra? Det var mycket bra gjort, men ännu bättre var ju de två stora i loppen, nummer 4 Gabriona och framförallt nummer 11 Miranda Lux som spurtade vasst längst ut i banan.